där var ju skön löpa. Det var värt promenaden. Va? Det känns det då. Ja, ta lite speeden nästan, annars är det kul. Ja. Quite nice. Grabben som kom där som går upp nu, 4:e gången han är uppe idag. Oj. Det där är Janne Sjögren. Står fint på skidorna, Janne. Ja. Släpper iväg. Nu går Boman där uppe, Lasse. Boman till vänster sen. Boman till vänster, Lasse. Lite flack där. Vad himla fin snö. Ja. Vill du luta i vilken? Nu kommer Skålman där uppe nu. Samma ställe som Boman. Ja. Nu är det bäst för henne. Ja, just det. Det är ett motljus. Direkt! Ja, det var nervös.